Bra, då står AIK webb-tv här tillsammans med Carl-Johan Nereus efter två segrar i bagaget. Hur är stämningen i truppen? Stämningen är såklart god. Vi har en bra känsla inför matchen mot Helsingborg idag. Som du säger, två segrar i ryggen, men kanske tre riktigt bra matcher i ryggen, även om resultatet inte gick med oss mot Storvreta. Så att, tycker vi har jobbat på bra träningsmässigt och fått resultat också spelmässigt i serien, vilket är skönt. Mm. Vad känner du att man tar med sig från de här två segrarna för att ta med sig in i dagens match? Framförallt, som vi är inne på, en bra känsla och självförtroende, så får vi också någonting att referera till. Liksom, att vi är bra när vi får träff i vårt försvarsspel, när vi är starka i närkampsspelet och jobbar mycket med maxlöpningar både i försvar och i anfall. Och sen handlar det också såklart, klyschigt nog, men att liksom sätta dit chanserna när vi får dem. Liksom. Och det har vi också varit bättre på slutet. Så att, det är väl en hel del saker, men framförallt en skön energi som vi tar med oss. Framförallt för egen del i senaste matchen? Ja, precis. Det var skönt att få bidra lite målmässigt. Det är inte vardag man gör hattrick, så att, det ska man såklart vara glad för. Men jag känner mig själv också att jag har skapat mycket chanser på slutet. Och, har väl erfarenheten också att man gör mål oftast och efter ett tag om man fortsätter skapa chanser. Så det är väl samma sak där. Det gäller att komma in på de ytorna idag också. Liksom, och ingenting kommer av sig själv, utan det, någonstans är det aktioner och hårt jobb i grunden som skapar lägen. Så det gäller såklart att vara kylig nu när lägena dyker upp. Ja, apropå dagens match då mot Helsingborg hemma. Vad är dagens gåta för att lösa den efter fyra raka förluster faktiskt? Ja, jag hade inte riktigt koll på det faktiskt, men mer än att vi fick oss en rejäl omgång här i Solnahallen förra året och att vi förlorade borta också. Jag tror tålamod är viktigt, noggrannhet. Helsingborg kommer säkert inte bjuda på så här himla högt tempo idag, utan vi kommer få jobba mycket med tempot själva. Jag tror också liksom att det gäller att minimera misstagen och spela på en hög nivå hela tiden. Matcherna går oftast upp och ner. Det finns sekvenser där man har flow och det finns sekvenser där man inte har det. Det gäller någonstans när man inte har kanske flytet i matcherna, se till att hålla ändå en hög nivå i spelet för att minimera misstag. Sen när väl lägena dyker upp, då gäller det att trycka dit dem. Liksom. Helsingborg är, som du säger, ett väldigt kompetent och duktigt innebandylag, och framförallt när de får lite vind i seglet också. Så att, det gäller att vara noggranna, systematiska och styra momentumet där ute. Då tror jag att vi kan vinna. Truppen för dagen? Är det några borta, skadade eller sjuka? Vi har Johan Berg på skadelistan och Isaksson då som är sjuk. I övrigt så är känner vi oss starka liksom. Så att, vi är redo för fight och det ska bli roligt att få lira igen. Det är fjärde matchen på två veckor och det känns som att vi mår bra av att spela tajta matcher ofta. Så ser vi fram emot dagens match. Matchstart 17.00 och sändningen börjar 16.45 på Live TV. Perfekt. Tack så mycket.